Lite senare idag så kör vi Europa Derbyt och hästen som namngav loppet heter ju Power. Han har segrat i Europa Derbyt och jag säger välkommen till Svante Stockselius som är en av delägarna till Power. Tack så mycket för det. Ja, Power, berätta för alla här som aldrig ägt en häst hur det är att äga en så otroligt bra häst som Power. Det är som att vinna liksom högsta vinsten på ett lotteri. Det är så otroligt skön känsla och jag önskar att alla åtminstone kommer i närheten av den känslan. För det är det går ut på. Man hoppas och man tror och till slut så kanske det går in. Han är ju 5 år gammal nu. Om du får med välja ett minne från hans hittills så framgångsrika karriär, vilket är det starkaste? Ja, tyvärr kunde ju inte vi vara på plats när han vann Europaderbyt i Paris. Men absolut kriterievinsten på Solvalla, det var ju helt otroligt. Och det loppet som det blev kört, att kuppa i början och sen hålla hela vägen. Fantastiskt tränarjobb, fantastisk kuskinsats av Robert Berg. Finns det någonting i ditt liv som ger dig samma kickar och känslor som just när dina hästar startar? Det skulle vara när mina barn föddes då. Det är en liknande känsla i alla fall. Nu verkar han även som avelsingspower och tränas för en comeback. Hur är läget med honom nu? Vi var klappade på honom igår och han mår alldeles förträffligt. Han har som sagt lyckliggjort en 130 ston under våren och sommaren. Och nu ska han snart göra comeback. Spännande så. Kul att ha er här idag och härligt att vi får se Power på banorna snart igen. Det tycker jag med. Svante Stockselius säger alltså det. Nu ska vi lyssna.